Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Japp, idag tänkte jag berätta om vad som händer nästa vecka. Japp, nästa vecka ska jag och mina kompisar på Annevikslägre. Japp, som ligger ungefär nära Evedal, fast ja, så det blir kul. Ja, så ska vi spela och så ska vi ut på utflykter och sånt där. Och sen ska vi äta kvällsmat där och sen ska de som ska sova över där, inte jag dock för jag sover hemma. Men de som sover över där får bädda sina sängar och sånt där och det slipper jag göra för det. Så, ja. Och sen så ska de sova över där och sen kommer jag upp på morgonen istället. Så det, ja. Så är det. Jag är där på dagarna istället, inte på nätterna för det är lite, så är det för mig. Jag ska inte bada på Annevikslägret, jo. Nej. Jag känner att det är lite för kallt väder för det. Ja, i år passar det inte för mig dock. Så det är lite synd att det inte passar för mig, jo. Så är det. Men jag säger bara som jag tycker. Och jag känner att jag inte behöver det. I år. Kanske nästa år, vi får se. Så är det. Så det blir kul. Ja. Och sen nästa vecka på torsdag så har vi ju ja, avslutning ungefär. Då har vi disco. Så det blir roligt. Dansa, dansa. Det blir roligt. Ja, jag ska inte dansa dock, men jag ska äta chips och dricka vatten och sånt där. Jag ska vara med på festen, men jag ska inte dansa. Nej, så är det. Man kan vara med på festen utan att dansa. Det funkar. Japp. Så är det. Ja. Det blir roligt. Ja. Så nu vet ni att jag längtar till Annevikslägret nästa vecka. För det gör jag faktiskt. Ja. Och när den veckan har gått så är det bara en vecka kvar. Och sen är det, skola. Ja, det är otroligt. Men det blir också roligt. Japp. Ja. Så får man ta det försiktigt nu också. Eftersom att det är coronatid och sånt där. Ja. Så är det. Men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp så missar ni nästa video. Så får ni ha det så bra så ses vi igen i nästa video. Yes, hej då!